Hejsan hejsan, jag ska en halv video på det jag köpte för jag var i Gotland. Och då börjar med det här armbandet. Det står Visby på. Och det kostar, kostar 10 kronor. Sen köpte jag den här. Eller jag fick den här gratis. Men av en tjej som jobbar i en affär för att hon, ja, jag fick den bara. Så var jag inne på två affärer. Oj, då var jag inne här. Jag fick en grej, inte på den här affären, men jag fick en grej där. Och det var en Visby-tröja. Det står Visby på en. Visby, Sweden. Så. Sen ut så här där bak. Då hade jag köpt det där. Sen köpte jag här. Då köpte jag en t-shirt. Så ser det ut. Och så där bak. Och så där fram. Och det är alla massa. Nej, den här var på rea. Ja, på ria, men inte här. Och det var allt jag köpte i Gotland. Jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi.